Jag heter Oscar Sia. Jag kan sjunga, dansa, spela teater. Jag kan till och med leda mello. Men jag kan inte odla. Jag kan inte ens hålla liv i en krukväxt. Mina kompisar, de bygger hus, odlar, äger höns, medan jag budar hem färdigmat och springer ner till butiken på hörnet om jag behöver något. Det är dags att växa upp. I slutet av den här serien så ska jag bjuda mina vänner på en middag som jag har odlat helt själv. Jag vet inte alls hur det kommer gå, men jag vill att du prenumererar på Granngårdens YouTube-kanal och följer med på den här resan. Hur köpte jag en sån här? Det är väldigt roligt. Att det precis gick upp för mig att jag bor precis vid en blomsterhandel. Lönt att jag åkte över hela Sverige. Det är så många saker. Åh, mitt ägg! Se. Alltså det här kommer bli så fint. Men gud, det är som att det är en kyckling i. Ska vi testa att knäcka det? Jag är så rädd! Det var den gula. Lia gjorde en abort. Sakerna var ute på vägarna. Gazpacho skulle jag ha. Här har ni den. Middagen. Nu ska ni växa till er. Mina små blommor. Jag har stora förhoppningar på rabarbern. Nu får ni lämna mig i fred, för nu ska de här växa till sig. Sen ses vi. När det här ska bli föda. Kolla! Det här är... Det är otroligt. Ser ni hur liksom de har växt till sig, blivit fina, gröna, spenaten, chilin, paprikan, citronen, den har trillat, det är tråkigt. Filma. Det här kommer liksom växa. Min tanke är att det ska hänga så. Och så ska det hänga ner i fönstret. I alla fall, vi måste ringa Isak för att imorgon är det middag, kompisarna kommer och... Jag hoppas han har tänkt ut vad han ska laga. Är du på väg hit? Jag är på väg hit till Stockholm. Vad är det vi ska laga imorgon? Vi ska äta en tomatsoppa med radisor. Vi tar ett. Sen till varmen så har vi lite babyrotselleri. Babyrotselleri? Det har jag inte. Det går jag och köper. Nej, jag kan köpa. Hur ska jag få tag på det då, Isak, tänker du? Jag vill att jag har odlat, jag har ägnat veckor och dagar åt att odla och jag råkar ha glömt att odla babyrotselleri. Men så ska jag, det här får du bara lösa. Okej, om jag går och köper det av någon som har odlat det då? Nej, du ska inte köpa av någon. Du känner väl någon? Ah, du vill att jag ska gå och tigga babyrotselleri? Det är bäst bra. Det är det verkligen. It's my A-game. Vad ska vi mer laga? En pesto på ogräs. Wow, vad gott. Mm. Ja, vad kommer ogräset ifrån då? Det ska vi plocka. Och sen så ska vi ha en jordgubbskarnité med lite bakare rabarber. Jordgubb? Det har jag ju. Jag har ju både Faith och Flora, eller vad man heter. Det är vad jordgubbarna heter det. Fråga inte. Mm. Har du någon potatis eller slag eller något? Nej, potatis har jag inte. Då får jag hitta en potatisodlare. Du känner ju någon, eller hur? Jag har ju träffat hur många som helst på vägen. Ja. Okej, okay, jag fixar potatisen då. Och... Fixar potatis och rotselleri. Mm, potatis och rotselleri. Mm. Resten har det. Ja. Vad kul, Isak! Ja, det ska bli skitkul detta. Ja. Då ses vi snart. Det gör vi. Vad är du på för tåg? Jaha, du la på. Någon måste ju veta var babyrotselleri finns. Jag drar och så hittar vi det. Kom du. Tja! Hej! Vad har ni? Håller ni på att odla eller? Ja, typ.
Jag behöver selleri och potatis. Vet ni var jag kan hitta någon som odlar det? Ja, men det finns ju den i Råcksta. Följ med mig. Ta med jordgubbarna framför. Ja, dra dit. Va? Det är den lilla blygsamma bilen där framme. Okej, den gröna. Japp. Varför håller ni på att odla? Nej, det är vår grej liksom. Perfekt. Vi hoppar in. Hoppa in i min bil. Nej, skoja. Går det bra eller? Yes, går det bra? Det var lite trångt. Okej, nu ska vi till Råcksta. Exakt. Yes. Och det ligger... Ditåt. Alltså om de inte har selleri och potatis nu. då är det krig. Men nu är det jag, nu åker jag. Hej! Hej! Förlåt, får man komma in? Ja, varsågod, klipp på. Jag fick tips från en kompis som heter Naomi som sa att... Oskar, som sa att jag skulle komma hit för att hämta potatis. Ja, och jag... Du har ju potatis. Precis, jag sitter precis och skördar lite. Odlar du? Är det här ditt? Ja, det här är min lilla oas här. Så jag odlar väldigt mycket ätbart. Jag gillar att äta. Även jag. Jag ska göra en middag. Ja. Därför behöver jag potatis. Ja. Men vadå, du har odlat dem i en hink? Nej, jag har odlat dem i jorden. Ja, de är jag. Jag har precis skördat dem. Men man kan faktiskt odla potatis i en hink. Nej. Det kan man faktiskt, men då ser det kanske inte ut så här. Lite större. Ja, här är de liksom. Ja, precis. Så här har jag stått precis. När satte du den potatisen? Den här satte jag på senvåren. Och de här är lite mer nya. Så ja. De är inte helt färdiga och det ser man. Hur ser man det? För då ska de blomma och vara liksom mycket mer, mycket större. Varför älskar du odla? Ja, men det är liksom, det är min lilla terapi. Här står här och det är väldigt konkret och också. Ja. Här står du och pillar lite. Och lyssna lite och tänka lite. Och... Ja. Men det här är din kolonilott. Ja, precis. Men jag är väldigt intresserad av det här med potatisen. Mm. Kan jag odla det hemma? Vet du vad? Kom så visar jag dig. Du kan göra det så enkelt som att göra det direkt i en jordpåse. Mm. Va? Förlåt, nu svarar jag utan att ens reagera. Alltså att man odlar i påsen? I påsen. Som är liksom i en soppåse? Fast ja. Men jordpåsen är bra för den är redan liksom lite små hål i och sådär. Ja. Och så har du jorden, behöver inte flytta på den. Okej. Okay. Så gör du bara hål här uppe. Så. Och sen är det bara ner med potatisen. Ungefär så här. Och ur den här ska då komma en massa potatis? Då kommer det en massa rötter och på rötterna så hänger det nya potatisar. Så det här är, man kan säga, mammapotatisen. Den kommer inte du kunna äta. Den blir ganska tråkig, liksom lite smushy. Det vet alla, ingen äter. Alltså hur länge är mammapotatisen mamma då? En säsong? Det är bara en säsong. Att allt landar liksom i biologi till slut. Att det handlar bara om fortplantning. Mamma, pappa, barn. Ja, precis. Så in med en potatis. Ja. Lite längre in. Varför skulle det djupt ner? Så att den får liksom jord omkring sig. Och så på med lite jord på. Alltså räcker det med en potatis? Ja, precis. Va? Ja, på riktigt? Ja. Okej. Okay. Det är ju en mamma potatis som behövs. Vad händer om jag säger två här i den här påsen? Det kan bli mycket? Lite tajt. Tänk att det kommer komma massa, kanske upp till 30, 40, 50. Fertil potatis. Precis, små bebispotatisar. Ja. Och så kan man ta från bebispotatisarna och sätta till nästa år. Ja. Det kan man också göra. Men vi börjar så här, och så behöver den här vatten. Okej. Okay. Så småningom kommer det börja växa en sån här planta. Oj. Hur mycket vatten behöver man, tror du då? Ja, man behöver faktiskt vattna potatis, det räcker så. Om den står ute i trädgården och det regnar, då behöver inte du vattna. Då räcker det med regnvatten. Men nu om den ska stå i min lägenhet? Du kommer inte kunna ha den här inne i lägenheten. Men du kanske har en innergård eller en balkong. Ja, du vill... jag fattar. Men hur lång tid tar det för den att bli 30-50 potatisar? I jorden?
Det kommer komma en sån här. Ja. Och det kanske tar några veckor. Och när det är en sån här betyder det? Nu finns det potatis. Nej. När det kommer blommor på de här och de börjar se lite trötta ut, kvistarna, då har du potatis. Sen kan man göra så här. Man kan stoppa in handen och testa och känna efter. Just, som ett litet snabbt ultraljud. Exakt så. Aldrig tänkt på det så. Nej. Men exakt så. Så du stoppar in, känner efter och så kan man ta upp potatisar varefter också. Du behöver inte ta upp allting på en gång. Men när man tar upp en potatis blir de andra ledsna då? Nej. Så man kan ta upp behöver liksom. Behöver de inte som flockdjur? Nej. De klarar sig däremot själva. Om du drar upp hela då plantan, är det kört. Då är det ganska kört. Men vad behöver du mer till din middag? Vadå? Får jag potatis av dig? Ja, självklart. Jag har ju massor. Jag behöver också rotselleri. Ja, det har jag faktiskt här. Jag skulle precis göra en sallad. Va? Du kanske vill vara med? Ja, men jag hjälper dig. De här är ju superenkla att odla. Vad odlar du dem? Här i min trädgård. Ja! Men det är väldigt fantastiskt att veta att man kan göra så mycket själv. Mm. Alltså även om man bor i en liten lägenhet som jag. Mm. Faktiskt. Och inte i ett sånt här trädgårdsslott som du. Mm. Och det som är fantastiskt med det man odlar själv, förutom att man kan skryta så här, det är att allting är ju superekologiskt. Det är ju ingenting som är besprutat. Det finns ju inga gifter. Allting är ju liksom framtaget på det finaste, bästa sättet. Det är det som är så underbart. Eller varför jag känner att det är lite kul att odla. Mm. För det känns som att man gör lite nytta. Mm. Det är väldigt konkret. Det är väldigt konkret, ja. Jag föder det, jag ser det hända, jag äter det. Mm. Och olivoljan har du ändå köpt. Ja, den har jag faktiskt köpt. Oj! Jag tänkte ingenting kan gå i fel nu, men... Men vet du vad, det är aldrig fel med olja. Klart! Men. Hur enkelt var inte vad det? Vad gott! Lite flingsalt skulle vi också haft, det hade jag inte. Men allt kan du inte odla. Man kan göra egen salt faktiskt. Kan man? Med lite örter och så. Vad har du mer här? Mm. Jag har ju dill. Här är du jordgubbar. Där är mina jordgubbar. Men, och du har jättemycket sallad här. Det här ser faktiskt väldigt gott ut. Det är väldigt gott med sallad. Det är bara det att det tycker även sniglarna. Just det. Ja. Men du, då har jag också lärt mig att man kan bekämpa det. Ja. Med kryp. De här äter upp de här. Verkar inte röra sig jättemycket. Här har du lite små skalbaggar. Alltså lever de? Ja, det får de göra. Men att vi köper djur på burk. Mm. Kanske inte just sniglar i och för sig. Jag kan ha missuppfattat lite hur det fungerar. Det finns en massa olika sätt att bekämpa, bekämpa dem. Ja. Ja, absolut. Nej, man har lite öl i ett litet glas. Alltså man, då blir man fäll... De, man super dem till döds. Ja, men det behöver inte ni ta med kanske. Så elakt. Tips från dig. Ja. Sup sniglarna till döds. Ja, bjud dem på en så får du en god sallad. Jag kanske kan få något av dig. Ja, absolut. Du kan få med dig... Men du vill ha potatis? Potatis, rotselleri och sen en svart höna helst om du har det. En höna? Svart. Jag har faktiskt haft höna förut. Det hjälper mig inte just nu. Nej, men då var det även före dig. Okej. Okay. Ja, tyvärr. Ja. Ingen höna, men rotselleri, potatis. Ja, det får du med dig. Tack snälla du. Tack snälla. Men de här har ju inte blivit, de har inte blivit klara nu. Eller de måste ju ha legat i jorden länge. Vet du vad? De där, plus till exempel vitlök, kan man odla i förra hösten. Alltså året innan man ska skörda. Så ligger de över vintern? Så ligger de kvar i jorden. Och det är det bästa kylskåpet man kan ha. Mm. De förvaras liksom i jorden. Sen kommer vintern. Och sen kommer våren och sommaren. Och på sommaren så kan man ta upp då saker som man har satt ner förra året. Tack snälla för att jag fick lära mig mer om potatis. Absolut. Men framförallt, tack för potatisen. Tack för rotsellerin. Tack själv. Jag bugar och bockar. Ledsen att jag inte hade några höns att ge dig. Det är ingen fara. Handskarna vill jag ha tillbaka, Oskar. Tack så mycket. Tack själv. Hej. Hej, hej. Jag ska lära mig odla. Prenumerera på Granngårdens YouTube-kanal för att se om jag lyckas.